Hej, Sia, sitta så. Hörrni, jag har funderat på en sak. Hur gör du när du ser like på Facebook? Trycker du på det eller trycker du inte på det? Om du ser en status som du tycker om, då trycker du like. Det är jag helt säker på. Om du ser en status som du inte tycker om, trycker du like då bara för att du har sett det eller låter du bli? Jag brukar försöka trycka like även fast jag inte tycker om det. Men istället så går jag ner i statusraden och så skriver jag en kommentar på att jag faktiskt inte gillar det. Jag brukar skriva någonting med jag gillar inte det egentligen, men jag trycker like för att jag sett det. Eller vad som helst, någonting. Eller ibland så kan jag göra tvärtom. Jag trycker inte like, men jag går ner och skriver. Jag tillhör den där gamla kategorin av Facebookare, eftersom jag håller på Facebooket så många år. Så jag använder oftast like-knappen för att visa folk att jag har sett det och jag har läst det. Av någon anledning så var det ju faktiskt därför like-knappen kom till från början. Men sen är det ju mycket annat som jag har funderat på Facebook. Det här med människor som till exempel, det går nu väldigt mycket, man ska inte vara vän med den för att det är en fake-profil och hela biten. Och det kan jag ju hålla med om. Jag försöker ta bort alla som jag ser inte är riktiga. Men det jag inte förstår, det är om man nu ska kämpa mot näthatet och om man nu ska jobba för att alla ska vara ödmjuka, trevliga och man inte ska ha en massa fejkprofiler och massa den ena människan stalkar den andra efter den andra. Man kan ju också tänka så här att jättebra att folk plockar bort fejkprofiler, men många vet faktiskt inte om att det är fejkprofiler. Och är det så att man vill att folk ska veta det, då måste man också gå ut och tala om det. Och här kommer vi ju då oavkortat till frågan, vill man lägga sig i eller vill man inte lägga sig i? Det är ju jättesvårt. Om man lägger sig i så kan det ju vara så att man råkar illa ut själv. Om man inte lägger sig i, då tänker ju folk att folk bryr sig inte. Hur gör du? Hur tänker du? Facebook är stort, men är det någon mer än jag som tror att Facebook inte kommer att hålla så länge till? Jag har sagt nu i snart 5 års tid att ge Facebook 10-15 år, sen finns inte det längre. För folk kommer inte orka. Mer och mer idag går det över till commercial. Facebook håller på att bli en marknad av företagare som ska visa upp sig. Jättebra. Jättebra att visa upp sig, jättebra att synas, jättebra att sälja på. Ja, det går faktiskt att använda Facebook till det. Men vad var Facebook från början egentligen? Är det någon som vet? Skriv här under så får jag höra vad ni tycker, vad ni vet. Nu fick ni också se hur jag ser ut. Så här ser jag ut. Hej! Här! Sitta så. Hej! Nu slutar jag för idag. Kommer mer. Ha det bra. Hejdå!